Och det är ju vackert så som du säger att det är bra att informera om kommunens planer i förväg, men baksidan av den medaljen är ju att den informationen som vi nu har förstått här fortfarande är väldigt lös i konturerna, påverkar de boende i allra högsta grad på olika sätt. För det första, man kan må dåligt av att man inte vet om man kommer få bo kvar i sitt hus eller inte. Man påverkas alltså i sin daglig livsföring. För det andra, värdet på de här fastigheterna påverkas ju på morgonen. Och då är vi ju inne på det här med vad som påstås här är att en översiktsplan aldrig kan inskränka någon medborgares egendom. Men om en egendom blir mindre värd, så har ens äganderätt blivit påverkad. Och det är oavsett om man vill sälja idag eller om man vill bo kvar i sitt hus. Så det finns en direkt effekt redan nu. Och lite grann så efterlyser man ju när man läser det dokumentet perspektivet från de boende. Hur har ni tagit reda på hur de boende påverkas egentligen? Det finns ju inte ett ord om hur var och en av de människor som bor här påverkas. Jag kan säga efter, och det kommer vi återkomma till, vi har ju företrätt ganska många människor runt om i hela landet. Då har det handlat om planer på logistik och annat. Och då kanske det har varit ett hus som har stått under rot. Jag har aldrig hört på maken att man planerar att tömma till ett bostadsområde. Och än mindre hört på maken att göra det för ett ännu så länge helt oklart intresse som kanske aldrig kommer komma till stånd. Det är alldeles obegripligt att ni ens överväger detta. Och det som står här, en antagen översiktsplan som är förenlig med plan- och bygglagen är i överensstämmelse med såväl den svenska författningen som Europarätten. Ursäkta, vad kommer det påståendet ifrån? Det är ju så att ett planbeslut kan ju överklagas och till slut underkännas för att det står i strid med just Europakonventionen eller det. Där vet vi ingenting om alls. Alltså det finns ju inte ens, alltså det här är verkligen att hoppa över hela den här avvägningen som måste göras mellan de boendes intressen och de här diffusa planerna från kommunens sida. Och det som är problemet med den här diffusa planen är alltså att människor redan idag påverkas. Dessutom så saknas det ju så att säga en sak här. Ni har inte, vad jag kan läsa, tagit med ett ord om det faktum att i artikel 8 i Europakonventionen så ges var och en som bor i ett hem ett särskilt starkt skydd. Just för att Europadomstolen är väldigt noga med att människor som bor i sina hem ska kunna känna trygghet i sina hem. Jag har inte läst en rad om detta. Det är därför vi, kan jag säga, redan nu är starkt kritiska till detta. Det kommer vi återkomma till. Jag känner att de boende i Folkestad kommer också göra det. Det är därför som jag redan här idag kan säga så här till kommunen, så att ni för in det i alla tänkbara protokoll. Tänk om. Därför att era lösa planer som står i strid med svensk lagstiftning påverkar människorna som bor där redan idag.